Stockholm, 1800-talets mitt. Här inne i riksdagshuset är det fortfarande ståndsriksdagen som regerar över folket. Just den här dagen diskuteras hetsigt en motion som har sin upprinnelse i en nyutkommen bok. Det är en bok av en av den tidens mera namnkunniga författare som åter har väckt den på den tiden inflammerade frågan om kvinnors underordnade plats i familjen och samhället. För fortfarande gäller 1734 års lag där det lagstadgas att en kvinna alltid och i alla frågor ska vara underställd en mans förmyndarskap. Boken som debatteras handlar om Herta, en ung flicka och hennes livslånga kamp för att få bli myndig, fri att bestämma över sig själv och sitt liv. Förgäves kämpar Herta mot fadern, patriarken, som trots upprepade löften envist vägrar hjälpa henne att bli myndig. Så möter Herta kärleken i Yngve, men tvekar i det längsta inför ett äktenskap. Hon vet att hon då går raka vägen ur faderns förmyndarskap in i makens. Men till slut bestämmer hon sig och tackar ja till frieriet. Det blir en kortvarig lycka, för bara efter något år dör Yngve. När också fadern dör blir Herta äntligen fri att få bestämma över sig själv. De båda männens död har gett henne den myndighet och självständighet hon längtat efter. Men då är det sent i livet. Tiden har gått ifrån henne och hon skriver i sin dagbok: "O du mitt färdenes land, ge åt alla dina döttrar vad du nekade mig i min ungdom. Frihet, framtid, ett hem för andens liv." När Fredrika Bremer skriver boken om Herta är hon redan erkänd som stor författare, också utomlands. Hon har rest vida kring i världen och har en rejäl inkomst av sitt författarskap. Hon är en av den tidens mest inflytelserika kändisar. Kanske är det därför boken väcker sånt rabalder i riksdagen. Men också för att boken följs av en bilaga där Fredrika med vass penna tar upp och argumenterar mot riksdagsmännens ståndpunkter. Givetvis är det bara män som får delta i debatten. Kvinnor får närvara, men har ingen tala. Men många delar förstås Fredrikas åsikter. Thank you.
eller en själs historia heter också en teckning ur det verkliga livet. Kanske också med stoff ur Fredrika Bremers eget liv. I så fall, vad är det hon menar hon har gått miste om på grund av det hon kallar omyndighetsbudet? Trots all framgång och all berömmelse är hon i 50-årsåldern fortfarande ogift och barnlös. Är det det hon menar att hon tvingats avstå ifrån? Kärlek, barn, familj. Men varför sa hon då gång på gång nej till frierierna från sin lärare och själskände Per Johan Böcklin? Han var ju vad man vet hennes stora kärlek i livet. Var det för att hon inte ville underkasta sig en makes förmynderskap? För att hon var övertygad om att hon som hustru, maka och mor inte helhjärtat skulle kunna ägna sig åt det som hon såg som sin livsuppgift. Kampen för kvinnors rättigheter. Någon har sagt om Fredrika att det hon ville egentligen var oförenligt. Å ena sidan kvinnors rätt till utbildning, arbete och lön, till jämställdhet och likhet med män inför lagen. Men hon lovsjöng också hemmet, familjen, moderskapet. Det hon menade var det absolut centrala i kvinnors liv. Två omöjliga mål att förena. Åtminstone för Fredrika Bremer och hennes samtid. Boken om Hertha blir i vart fall en dundersuccé. Den kommer ut i stora upplagor både hemma och utomlands. Den läses och diskuteras, väcker bifall och motstånd. Blir ett avgörande steg på vägen mot kvinnors jämlikhet. För året efter det som senare har kommit att kallas riksdagens Hertha-fejd lagstiftas äntligen om att ogifta kvinnor över 25 ska vara myndiga. Få bestämma över sig själva och sitt egna liv. Men det kommer att dröja länge än innan också gifta kvinnor blir fria från sina makars förmyndarskap. Men det får Fredrika Bremer aldrig uppleva. Sommaren 1865. Fredrikas sista sommar i livet. Var det någon som frågade henne vad hon just då läste? Och sa hon, en bok som på sin tid växte stort uppseende och mycket klammer. Boken om Hertha. Så här efteråt ser jag att mycket nog kunde ha tagits bort. Och då hade boken kanske blivit bättre. Men så kan jag verkligen inte förstå varför människan hela tiden ska trava omkring klädd i vitt.